Antalet är det viktigaste. Kommer du ihåg när du fattade det? Vi skete ju äta du och jag för dem. Körde vi det? Ja. För så kan jag tänka mig. Vi tänkte dela det. Nej, det var fel mat för någon. Vi hade antal, men det dör inte. Nej, jag åker gärna ner. Which floor this side of was? Wait, if even possible to open that floor? Where the door? That's it.